Detta avsnitt kommer vara lite annorlunda från de tidigare. Jag reser till den miliskontrollerade staden Samara. Men istället för härliga resebilder kommer ni få se hur det kan se ut när saker går riktigt snett och där jag hamnar i en väldigt skrämmande situation. Jag önskar att jag hade kunnat filma de senaste 2 timmarna. Men det har varit ganska krångligt och omöjligt på ett sätt. My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq and to defend the world from grave danger. Torture was what the Al-Qaeda terrorists did to 3,000 Americans on 9/11. Another major piece of what America fought for in Iraq was lost today. Terrorsekten IS. Irak är en stat som löper stor risk att trasas sönder. Det ska bli blodigt, det ska bli en stor förstörelse, hoppas IS på. Ja, explosioner, krig och terror nämns ofta i samband med Irak. Och det är inte helt oförtjänt. Landet har under lång tid brottats med olika konflikter och en hänsynslös diktatur. Men hur farligt är det egentligen idag? Frågar man till exempel utrikesdepartementen i Storbritannien, Sverige och USA råder inget tvivel om att Irak anses som ett osäkert land. USA menar till och med att man bör förbereda både testamente och begravning innan man åker. Och för svenskar lyfter UD en extra stor risk att åka dit efter sommarens koranbränningar. Men sen IS besegrades 2017 har Irak blivit mycket säkrare. Något som fick mig att drömma om att våga åka dit. Till ett land som ännu inte förändrats av turism och globalisering. Så i vintras 2023 gav jag mig ut på mitt livsäventyr. Dagen börjar smidigt. Det är fredag som i de flesta muslimska länder kan jämföras med västvärldens söndagar. Det innebär att Bagdads gator, som vanligtvis är ökända för långa köer, bjuder på ovanligt tomma vägar. Idag ska jag till Samara, en stad i centrala Irak, känd för sitt över 1000 år gamla spiralformade minaret. Men det finns en sak som sticker ut med staden. Den kontrolleras av beväpnade miliser, vilket innebär att regeringens makt på plats är begränsad. Runt Samara finns det flera säkerhetskontroller där den sista, innan staden, sägs vara en av de mest svårpasserade i hela landet. Jag har blivit varnad för att jag kanske inte ens blir insläppt och om jag blir det kommer jag få vänta väldigt länge. Ja, men än så länge så verkar min dag gå som planerat. Okej, okay, bye bye! Bye bye! Jag tar mig till garaget i Bagdad och hittar rätt snabbt en taxichaufför som säger att han ska till Samara. Samara? Ja, tur nog går det rätt snabbt att fylla upp bilen med folk. Och rätt som det var vi på väg. I bilen märker jag hur mina medpassagerare verkligen vill maximera den passiva rökningen. Nu är ciggen igång direkt i bilen också. Så fort vi åkte så tände han den. Inte en sekund innan vi åker, nej nej. Så fort vi är i bilen allihop, då ska ciggen igång. Det är så det är här. Ja, 15 000 läste jag att det skulle kosta, men 25 sa de här. Till och med han, jag frågade passageraren också vad han betalade. Det är typ 70 spänns skillnad. Och vi kom iväg typ direkt. Så det känns väl gött. Ja, detta kanske borde varit lite av en röd flagga för mig. Priserna för att åka delad taxi till olika städer är fastsatta. Innan resan hade jag läst att det skulle kosta 15 000 dinar att åka till Samara från Bagdad. Men eftersom alla passagerare, inklusive mig själv, skulle betala samma summa, kändes det ändå okej. Det är inte förrän 2 timmar senare som jag märker att något inte står rätt till. När chauffören helt skippar avfarten mot Samara för att bara fortsätta norrut.
Jag frågar min rökande passagerare som inte ger mycket till svar. Och nu börjar det kännas lite läskigt. Jag hinner till och med tänka tanken om kidnappning. Men det känns inte så troligt. Innan jag åkte mot Samara hade jag pratat med en irakisk kontakt som sa att jag kunde ringa honom när som helst om något skulle gå snett eller om jag behövde översättning. Jag ringer honom och förklarar situationen och han ber om att få prata med chauffören. Sen tar det inte lång tid innan taxichauffören börjar skrika och prata aggressivt med min kontakt. När jag får tillbaka telefonen är min kontakt rasande. Han säger mer eller mindre att taxichauffören kan dra åt helvete och att han försöker lura mig. Bilen skulle inte till Samara utan till Mosul, Iraks näst största stad som ligger cirka 3 timmar bort. Men på något sätt kommer min kontakt och taxichauffören överens om att jag ska bli avsläppt vid en vägkrog utanför Tikrit. Ja, yeah, we're at the restaurant now. Ja, det är en Yeah, I can hear them talking about me because they say my nationality all the time. Alright. Let's see. Innan vi hade kommit fram hade min kontakt gett mig klara instruktioner. Betala inte taxichauffören en krona. Se till att filma regplåten och ta dig snabbt in på vägkrogen och prata med ägaren. Jag följer instruktionerna och går in på restaurangen. Sen urartar situationen till något som jag inte hade förberett mig på. Jag önskar att jag hade kunnat filma de senaste 2 timmarna. Men det har varit ganska krångligt och omöjligt på ett sätt. Min kontakt bara, ta kort på hans nummerplåt och gå in i restaurangen och snacka med ägaren. Du ska inte betala honom någonting. Så jag gör det då. Taxichauffören står där, sitter där och käkar. Och bara stirrar på mig så här, surt. Sen kommer han fram och ska ha pengar, aggressiv. Jag ringer min kontakt och bara, men jag måste väl betala honom någonting. Så här. Så jag bara, testa igenom sig 10 000. Så jag ska skriva det på Translate. Då står taxichauffören jämt med mig och bara ballar ur. Alltså. Han sliter tag i mobil och sen... Alltså, vad jag märker sen, ja, han sa, nita mig verkligen rätt i ansiktet med knytnävarna. Allt var på alla 2 gånger. Jag har aldrig blivit slagen förr, så jag fattar inte vad fan det är som händer. Jag klarar mig jävligt bra. En liten fläskläpp. Men det är typ det enda. Men alltså, jag bara, vad fan är det som händer nu? Och jag märkte att min kamera åkte i golvet. Han kommer iväg med min telefon. Jag får ju tänka så här, bara, vad fan ska jag... Okej, kameran klarar sig, jag måste ha min telefon. Så jag går efter honom och hela restaurangen bara svärmar ut också. Så här, alla är utomhus. Jävla stå hej. Och han, alltså, här blir jag rädd alltså. För då går han tillbaka sin bil och så tar han fram ett fälgkors och börjar jaga mig. Typ jaga mig, för det är så mycket folk ute så på parkeringen så han kan ju inte komma åt mig, men där var det fan. Jag hann inte vara rädd innan, men där när jag fick ju springa honom bakom mig, jag visste inte hur nära han var. Ett fällkors kan jag bli riktigt skadad med. Så jävla upplevelse. Och sen när jag försökte göra det här telefontecknet hela tiden så alla skulle fatta, jag måste ha min telefon, jag är ju fucked här utan den. Ja, det var minst sagt en kaosartad situation. Alla som satt åt på restaurangen var nu ute på parkeringen. För att jag skulle kunna få tillbaka min mobil igen var jag tvungen att göra ett slags gisslanutbyte. Där jag gav pengarna till en av alla restaurangbesökare som omringade taxibilen. Som i sin tur kunde byta pengarna mot min telefon. På så sätt löste situationen och taxichauffören körde iväg. Ja, sjuk upplevelse. Nu i efterhand. Ja, alltså... Kanske man ska vara mer diplomatisk. Alltså jag försökte börja förhandla. Jag hann inte innan han började slå mig i ansiktet. Men i framtiden. 200 spänn för att riskera att kameran går sönder. Mobilen går sönder. Resan. Jag kan inte fortsätta filma eller någonting. Resan blir typ förstörd om min mobil går sönder. Och min säkerhet. Så efterhand känns det ganska korkat. Ibland tänker jag inte på det. Och sen slår det mig att jag går runt här.
fortsätter dagen och har varit misshandlad innan. Jättekonstigt. Jättekonstig känsla. Men dagen har fortsatt. Vi fixade fram en taxi till mig så jag kan åka till Samara. Och så kommer vi till, vi åker igenom massa checkpoints. Vi kollar mitt pass. Och så kommer jag till den sista checkpointen. Då är den ju lite mer seriös. Ska ut med passet och grejer. Som jag tidigare hade misstänkt blir jag och min nya snällare taxichaufför utfrågade vid Samaras ökända säkerhetskontroll vid ingången till staden. Här behöver resenärer lämna ifrån sig passet för att få ett slags visitors card som man sen byter tillbaka mot sitt pass på vägen ut ur staden. Det är lite skrämmande, men det är så det funkar här. Utöver de vanliga frågorna som man kan få vid Iraks säkerhetskontroller undrar miliserna vad som har hänt med mitt ansikte. Jag blir då tvungen att förklara incidenten, vilket gör soldaterna rasande. Så blir det så här, måste förklara vad som har hänt, för jag hade inte tänkt att säga att jag har blivit slagen. Jag orkar inte, det har redan blivit polisanmält och grejer via irakiska kontakter. Jag har skickat bild på reggplåten och grejer, men han blir ju skitsur, militärsnubben. Så han ville ju, jag skulle visa film på den här jäveln, föran, det har jag ju. Reggplåten. Flera soldater kom fram och ville köta med mig. De sa att vi ska hålla utkik efter den här varje dag. Kommer han hit så är han körd. De ville ta selfies. Jag fick mat. Fick sitta där och chilla med dem. Sen fick jag skjuts hit. In till Samara. Så kolla här. Där är den. Jag ser för jävlig ut. Vi kan filma det här istället för mitt fula, svullna ansikte. The Great Mosque of Samara byggdes för cirka 1100 år sedan och utmärker sig med sitt spiralformade minaret som sträcker sig över 50 meter upp i luften. Moskén var den största i världen fram till att den förstördes under mongolernas invasion av Irak år 1278. Nu återstår bara minaret och de yttre kanterna av moskén. Tyvärr tajmar jag inte besöket så bra och moskén håller på att renoveras och det är därför förbjudet att klättra upp på minaret. Vad häftigt, får gå runt här själv också. 50 meter, det har varit svinnice utsikt tror jag. Speciellt med när solen börjar gå ner. Jag hörde att under invasionen när amerikanerna kom hit så använde de det här som utkikstorn. Man ser ju det från överallt när man åker förbi här, så det funkar säkert svinbra. Något jag har svårt att förstå är varför man inte får gå upp på den. Jag kan inte fatta hur bygget här påverkar att någon går upp på tornet där. Det är synd att man inte kan komma upp där, men jag visste det i förväg. Jag kan inte prata med den jävla läppen. Jag är bara glad att jag är här vid liv med en fungerande kamera och min telefon. Ja. Efter en snabb tepaus med en av soldaterna vid moskén började det bli dags att bege sig. Miliserna förbjuder turister att övernatta i staden och därför kan det bli bråttom för mig att hitta en taxi till en närliggande stad innan mörkret faller. En soldat skjutsar mig till den stora säkerhetskontrollen vid ingången till staden där det visar sig vara svårt att få tag på en taxi. Så miliserna börjar stoppa bilar på väg ut ur staden för att kolla om jag får åka med. Efter lite för många timmars väntande hittar vi en minibuss som ironiskt nog ska till Mosul. Jag nappar på erbjudandet och med det avslutas min kanske livskonstigaste resdag. Men innan avsnittet tar slut är en del saker som måste adresseras. För det första, jag vill verkligen inte att den här enskilda personens gärningar ska smutskasta och förstöra bilden av det irakiska folket. Under min resa har det gång på gång bevisats att Irak är ett av världens mest gästvänliga länder. Var jag än har åkt har mottagandet varit otroligt. Galna taxichaufförer finns det överallt och det har ingenting med landet att göra. Annars, om jag rannsakar mig själv och tänker igenom dagen så var mitt första misstag att inte ta en taxi som stod innanför garagets portar där varje bil och förare är registrerade. Sen om jag ska vara uppriktig var mitt
andra misstag att inte bara betala chauffören direkt, trots att han hade lurat mig. Självklart ska man inte låta sig utpressas, men när jag märkte att han började bete sig aggressivt kunde jag gjort en mycket starkare riskanalys av situationen. Man ska inte riskera sin säkerhet och all ens dyra utrustning bara för att bevisa en poäng och spara 200 spänn. På vägen till Mosul märker jag hur säkerheten ökar. Vi åker igenom fler säkerhetskontroller än vanligt och jag får till och med tillbringa en stund i ett förhörsrum där soldaterna undrar vad jag ska till Mosul att göra. Det kan låta läskigt, men soldaterna var lika trevliga som vanligt och förhöret förlöt på bra efter lite översättningshjälp från min kontakt från tidigare idag. Framme i Mosul visar sig ärren tydligt från tiden där staden under cirka 3 års tid låg under ISIS kontroll. I nästa avsnitt kommer jag bland annat att utforska Mosuls söndersprängda kvarter som är fulla av skotthål och där minor fortfarande håller på att röjas bort. The leader of ISIS al-Baghdadi declared a message that Mosul is the capital for ISIS. The ISIS, they make the mines inside the toys. And when they play with the toys, boom. Oj. Det är skott här fortfarande. IS-krypskyttar har varit här för några år sedan. Exakt här jag står. They just destroy everything.